Hva er sånne muskler? Åh, oh, muskler? Brukar inte tjejer ha muskler? Nej! Tjejer brukar inte ha muskler alltså? Nej! De är typ så här svaga, fast lite starkare än bara. Ja, men de är typ svaga, men lite starkare. Oh. Men den här tjejen ser ju ganska stark ut. Ja. Nej! Tror hon skulle vara starkare än din morfar? Nej. Nej. Hon skulle inte vara starkare än Hulken. Inte starkare än Hulken heller. Men min morfar kan bära mig till taket på hans garage och det är jättehögt. Ja. Typ halva det trädet till en väggrenen. Nej. Ja. Nej. En 10-20 meter bara. Mm. Ja.